Ordförande fullmäktige. För ett år sedan så våndades kommunstyrelsens ordförande över två frågor i vart fall. Den ena av de frågorna var Huvudnäs och den andra var hanteringen av Sportcentrum och Arild Åsruds projekt. Och på något sätt så försökte han ju gräva ner bägge frågorna. Men Lars Blomgren sabbade ju den ena och Vänsterpartiet drev ju stenhårt den andra. Så den historiebeskrivning som Stefan börjar med, det är ju bland det falskaste man kan dra i denna talarstolen. Jag vill ta det igen, jag tog det sist, jag tar det idag. Din historiebeskrivning om demokrati, den är lika eländig i mina öron idag som senast. I vart fall börjar jag där, för jag vill ändå uttrycka en väldig uppskattning över det som hände i kommunstyrelsen i december. Kommunstyrelsens ordförande lyckades få James Bucci, Anita Karlsson med flera att skriva på en debattartikel. Tycker jag var skickligt. Jag tycker det var bra att ni skrev på. Det skapar en politisk kraft som den här kommunen har saknat jättelänge. Ni satte en slags kick-off åt att i vart fall ta i denna frågeställningen på allvar. Och jag tror att Vänersborgs kommun kommer att kunna gå tillbaka en gång i tiden och säga att den där debattartikeln, den var oerhört viktig för att skapa ett avstamp, för att skapa framtidstro. Så tolkar jag det. Men fortsättningen på detta, James, det är att nu har ju ändå vänstern återgått till normalläge och skaffat sig en utomordentlig politisk position för fortsättningen. Nejet är ju ljuvligt. Att titta på Lots då, eller på Stefan då. För dem är det här ju drömpositionen. Nu är vi där, nej säger igen. Och vi behöver inte ta något ansvar, utan nu har vi återgått till normalläge. Vi måste skära att de väldigt är ett tag. Jag tror alltså att detta här är oerhört betydelsefullt och visa vad politik kan åstadkomma om man försöker dra åt samma håll. Och det kan vi inte säga att vi har begåvats med särskilt många gånger när det gällt betydande frågor under senare år. Utan oftast har det varit ett kiv och en kamp och en utdragen kamp i att värdera de här frågorna i fullmäktige. Och det är klart att det hämmar ju då en positiv utveckling. Alltså jag tror ändå att det är så att vi befinner oss i en situation. Det är dags att ta utgångspunkten igen då i barn och ungdom och barn och ungdomar. Och de förutsättningar som gällde på 60-talet, de duger inte. Lika lite som de som gällde på 50-talet räckte en bit, så fick vi ha nya lösningar på 60-talet och 70-talet. Och nu är det så att klimatförändringarna är så kraftfulla så att det krävs en ny och vettiga förutsättningar om vi ska titta fram i 2000-talet. Det är sagt av flera talare, men jag ser i alla fall detta som en långsiktig satsning i ett minst 40-årigt perspektiv. Och eftersom det är så stora pengar det rör sig om och eftersom det är så stora driftskostnader vi diskuterar, så är det klart att då måste vi ha ett långt perspektiv. För jag kan inte säga till någon här att det inte är samma plånbok vi hämtar pengarna ur, för det är det ju de facto hur vi anser och vänder och vrider på detta. Så är det ju samma pengar. Men vi måste ju se tiden an. Tror vi att det blir lättare att bygga de bra förutsättningar för våra barn och ungdomar om 5 år? Det tror inte jag. Det kommer aldrig att bli lättare att ta de stora svåra besluten. Det är alltid så att det blir svårare när man skjuter fram dem. Nästan i alla situationer är det så att det är svårare när man skjuter det framför sig och säger, får vi bara gjort detta så blir allt gott och väl och så kan vi göra nästa steg.
Den modellen tror inte jag på i de här avseendena. Utan jag tror att vi ska se framför oss att vill vi hänga med, vill vi att skridskor ska vara en viktig fråga vintertid i Vänersborg, då måste vi skapa de förutsättningar som Lars Blomgren sa förut. Då måste de skapas. Sen kan man naturligtvis sätta olika kvalitet i detta. Och när man får kritik för att vi inte har gjort vårt utredningsuppdrag och så får man väl ta till sig det då. Men jag är en sån, fast en del inte tror det, att jag lyssnar ganska mycket. Och har hört vad som har sagts på den här resan. Vad ni än gör, bygg ingen bandyhall. Det är det enda som har ekat i mitt huvud. Bygg ingen bandyhall för vad ni än gör. Utan det ska vara något annat. Och när vi då inte bygger en bandyhall, då skriver vi i materialet att då räcker inte de 90 miljonerna. Och så enkelt är det. I dagsläget är situationen sån, jag tar den i alla fall allmänt. I uppdraget var sagt att vi skulle klara vårt uppdrag på 90 miljoner. Varav 80 skulle gå till tak över en isyta. Nu är vi i en situation där vi har redovisat att vi tror att det kostar, jag sätter, säger en gång till, vi tror att det kostar 140, varav man i kommunstyrelsen föreslår att 120 av de 140 miljonerna ska investeras genom kommunen. Resterande 20 miljoner måste vi hitta på annat sätt, och så är dagsläget. För när jag var i kommunstyrelsen så är det ju lätt så att vi säger, eftersom du tror och inte kan vara tydlig och säker när du ska beskriva det här för oss, så är det ju lätt att säga att ja, det kommer ett antal miljoner där och det kommer så många miljoner där, och Stefan var ju i vart fall i 170 och gärna lite mer. Och det är möjligt att han har rätt, men det som gäller inför beslutet här och nu, det är i vart fall att det är 120 i investeringsbudget till Arena Vänersborg plus 10 till konstgräs Vänersvall uppvärmt. Det är de förutsättningar som råder nu. Jenny var ju klok, för hon hade byggt hus nyss. Hon sa ju att det förändrar sig gärna, tiden står inte stilla, det blir inte alltid så enkelt som vi hade tänkt oss. Men det var likadant i den här frågan, för att nu spä på då misstron. Det är väl inte så enkelt i denna frågan heller att det blir som vi tror idag, utan det är väl det enda vi vet, att det inte blir som vi tror idag. Så att det är klart att det är besvärligt, men vi måste ju ändå utgå från någonting, och materialet utgår från 120 plus 10. Och det ger ändå ett negativt driftresultat så som det är beskrivet i materialet på minus 10,6 miljoner. Det är klart att det är stora pengar. Men till den som nu funderar ännu mer så skulle jag vilja säga, det finns det några stycken som har varit med länge här. Har ni någonsin upplevt en sån skattetillväxt i den kommunala ekonomin som vi gör nu? Lars Blomgren har stått här i olika roller och hävdat mål, ekonomiska mål. Jag har mest hånligt, för jag har aldrig varit med om de nivåerna. Men helt plötsligt börjar kommunen överskrida de ribbor som du satt upp, Lars, här om 2-3% av skatteintäkterna ska vara resultatet. Har någon varit med om att vi har haft en sån tillväxt? Har någon varit med och sett att det har funnits sådana förutsättningar som just nu att ta en tung investering och hitta ett driftsutrymme för den? Jag vet att det är högkonjunktur på byggsidan. Jag vet att det är svårt och att det är besvärligt och så. Men jag ska tala om att det är då inte lättare att fatta ett sånt här beslut när vi inte får debit och kredit att gå ihop. Och Lars-Göran har myntat uttrycket, han vill ha ordning och reda på kommunens ekonomi. Och är det något han kan sträcka på sig för, så är det väl att han har fått ordning och reda på kommunens ekonomi och ett ordentligt driftsnetto. Så är det någon gång man kan ge sig på en sån här investering, så måste det vara nu. Jag vill med detta yrka bifall till kommunstyrelsens förslag.